Idag ett hack för att skydda de små sticklingarna man planterar ut med hjälp av en dunk. Välkommen till Trädgårdshacks med Gardner. När man nu planterar ut de små sticklingarna som nu har fått rötter så är de lite känsliga. Både mot sol och nu blir det ganska kallt på nätterna. Och då kan man skydda dem med hjälp av en sån här dunk. Det finns för mjölk eller juice eller tvättmedel eller andra saker. Det man gör är att man tar den, tar bort botten och sen bara placerar man den över sin stickling så här. Trycker till lite och tar av korken. Och då skyddar den mot solen lite, håller värmen lite längre på natten. Och för att sen undvika att den där blåser iväg tar man bara en gren med en liten bit ut så här. Och sen trycker man ner den bredvid sin stickling så håller den bara plats. Lycka till!